Tack så väldigt. Hör ni något nu i hörnet? Jaha. Jag kan tala om en sak för er. Vi har någonting alldeles särskilt att fira ikväll. Inte bara att det är sista kvällen. Det är bara det att vi har en 25-öring på scenen här. Pierre fyller 25 år. Han har ju blivit riktigt vuxen, pojken. Ja. Men det är inte nog med det. Det är inte bara Pierre som fyller år. Ett faktum är att jag har en dotter som sitter här nere. Min äldsta dotter, hon fyller också år, men inte 25, hon fyller 14 år. Lena, kom upp och gör Pierre sällskap här. Inga dåliga grejer, va? En på 25 och en på 14. Nu tycker jag förstås att vi borde väl ta och sjunga lite för er. Kan ni vara snälla och hjälpa oss och göra en tårta utav hela Bernsalonger? Om vi får se alla ta upp en tändsticka, tända den, eller en tändare eller någonting, och så gör vi en riktigt, riktigt stor födelsedagstårta. Kan vi få se det? Åh ja, det finns väl någon som har tändstickor. Inte snåla på gasen här nu, de är gamla de här. Så där ja. Okej, så sjunger vi för dem, tycker jag. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. En gång till, kom igen. Jaha, får vi be er nynna med i ytterligare en melodi. Och så tackar vi för oss och tackar för en underbart trevlig månad, underbart trevlig personal och en härlig publik. Den går så här. Låt var dag bli en dag fylld av lycka. Åh, kan inte texten så nynna med? Låt var dag bli en dag fylld av sång. Låt oss ligga och följa.
may all your Christmases be white. And